Du kan se din första faktura inom en månad efter det att abonnemanget startat. Fakturan skickas till den mejladress som du angav i beställning. Varje månad får du sen också sms med betalningsstatus, belopp, plusgironummer, förfallodatum och OCR-nummer. Du kan alltid kolla din faktura och om den är betald på Mitt konto. Då klickar du bara på ditt telefonnummer i menyn till vänster. Om du betalar din faktura via internetbanken kan du se om den är betald efter cirka tre arbetsdagar. Om du köper extra surf, ringer utlandsamtal eller betalsamtal inom Sverige tillkommer extra kostnader. Du ser detta på sida 2 på din faktura. Behöver du hjälp med att läsa av din faktura kan du ta hjälp av exempelfakturan på konvik.se faktura.